Idag den 11 maj så fyller Istanbulkonventionen 10 år. Det handlar om Europarådets juridiskt bindande avtal för att bekämpa mäns våld mot kvinnor. Och som till stor del också styr Sveriges arbete för att förhindra det här våldet. Ja, och i samband med den här 10-årsdagen så har Jämställdhetsmyndigheten gett ut handboken Bra behöver bli bättre. Och det är då landets myndigheter, regioner och kommuner som ska kunna använda den här för att bli bättre i sitt arbete. Bakgrunden är att Sverige redan för 2 år sedan fick kritik på hela 41 punkter i en EU-rapport för att arbetet med att förebygga våldet helt enkelt inte gick tillräckligt snabbt och för sakta. Vi säger välkommen hit till Märta Stenevi som jämställdhetsminister och även språkrör för Miljöpartiet. Om vi tittar på den här kritiken då, som Sverige faktiskt finns. 41 punkter av Europarådets expertgrupp. Hur allvarligt ser du på det där? Så länge en enda kvinna i Sverige dödas av en närstående så har vi ett jättejobb att göra. Och det måste vi ta på allvar. Och därför har vi ju nu också fått ett uppdrag av statsministern att intensifiera det arbete som har pågått under lång tid. Sen ska man ju säga också att Grevio också pekar ut Sverige som ett föregångsland inom jämställdhetspolitik och också pekar på viktiga reformer, bland annat kvinnofridsreformen men också samtyckeslagstiftningen. Så att det är inte en kritik i detta, men det finns ett antal punkter där vi behöver bli bättre. Och det ser vi ju. Eftersom detta fortfarande sker, eftersom fortfarande kvinnor dör i Sverige, så har vi mycket mer att göra. Och det tar vi på extremt stort allvar. Vi har en punktlista med några av de punkterna som behöver förbättras bland annat. Det ska handla om att stärka insatserna för våldsutsatta, öka kapacitet och kvalitet på skyddade boenden, säkra specialiserat stöd efter sexuellt våld, prioritera våldsutsatta säkerhet och förbättra lagstiftningen gällande kontaktförbud och akuta skyddsåtgärder. Mycket av det här arbetar ju regeringen med, det vet vi ju. Men när skulle konkreta saker kunna hända för att förändra situationen för de kvinnor som lever gömda från våld idag? Några av de här har vi ju redan aviserat förändringar som kommer, bland annat kring kontaktförbudet. Och sen pågår det ett arbete sen en tid tillbaka för att följa upp den 10-åriga strategi mot mäns våld mot kvinnor som gäller och som togs 2016. Så jobbar vi på ett åtgärdsprogram som kommer innehålla väldigt konkreta åtgärder. Det är inte riktigt klart, men vi kommer väldigt snart tillbaka med att presentera vad det kommer att innehålla. Det här arbetet har pågått under en tid och sen har vi ju då satt ännu högre tryck i det efter de här fruktansvärda händelserna de senaste månaderna. Så att väldigt mycket konkreta åtgärder är på väg fram. Men det låter inte som att du kan säga någon exakt tid. Jag kan inte säga någon exakt tid, men jag kan säga att det blir närtid. Men du, det här avtalet slöts för 10 år sedan. Och för 2 år sedan så kom den här kritiken med 41 punkter just mot Sverige. Varför går det så långsamt och varför har man inte gjort någonting åt det här på kortare tid? Jo, men det har vi gjort. Alltså mycket av det här arbetas ju kontinuerligt med, inte minst stödet för våldsutsatta, men framförallt det förebyggande arbetet. Att kunna upptäcka och förhindra att våldet sker överhuvudtaget. Jag tänker just på de specifika punkterna som Sverige faktiskt fick kritik för. Ja, och de specifika, alltså alla punkterna arbetas det ju med. Sen kommer vi i januari 2022 att presentera ett mer heltäckande svar till Grevio på helheten i det. Men det innebär ju inte att vi inte arbetar med det. Inget av det här arbetet börjar nu. Det här arbetet pågår kontinuerligt och hela tiden. Men igen, så länge kvinnor blir slagna i Sverige, så länge kvinnor dör för närståendes hand, så har vi mer att göra och det kommer vi aldrig att vila. Jag kommer göra allt i min makt för att det här våldet ska få stopp en gång. Men innebär det att nästa år, 2022, så ska de vara klara med det här, det som man skrev under då, avtalet för då 11 år sedan? Då har man uppfyllt allting. Nej, det tror jag inte man kan säga. Jag tror att vi kommer ha mycket att göra under väldigt lång tid framöver. Därför att det här är ju, tittar man på hur världen ser ut, hur samhället ser ut, så har vi ju en lång tid av förändrade normer som kommer krävas för att vi faktiskt ska få bukt med våldet en gång för alla. Men däremot så finns det ju ett antal åtgärder som vi kan göra i myndighetssverige och där vi styr hur samhället bemöter och agerar i de här situationerna. Och det ska vi hela tiden blir bättre på. Jag tror inte att det är färdigt 2022, men däremot så tror jag att vi kommer ha kunnat svara på Grevios punkter då. Det innebär inte att arbetet slutar då heller. Om inte det dödliga våldet faktiskt har
slutat helt så kommer vi inte vara klara, utan då blir det bara till att jobba vidare på nästa steg. Mm. För det måste få ett stopp. I samband med 10-årsdagen här då, som vi sa i inledningen, så ger ju alltså Jämställdhetsmyndigheten ut handboken Bra behöver bli bättre. Vi har nu med oss Lena Ag som är generaldirektör för Jämställdhetsmyndigheten. Lena, kan du berätta på vilket sätt ska en handbok hjälpa i att stävja mäns våld mot kvinnor? Ja, det, jag vet inte, handbok, men det är en slags kunskapsmaterial, och det ska ju då öka kunskapen om vad Sverige behöver göra för att leva upp till konventionen helt enkelt. Och det handlar ju om att ge då ett kunskapsstöd till kommuner och regioner och myndigheten, därför att precis som ministern säger så måste ju arbetet mot våldet intensifieras liksom i hela kedjan. Från det långsiktiga jämställdhetsarbetet till det våldsförebyggande arbetet till det näraliggande arbetet som ju handlar om skydd och stöd och brottsbekämpning. Så att det är ju ett ständigt pågående arbete, och jag skulle vilja lyfta då till exempel behovet av, för att komma vidare i flera av de här frågorna, samverkan mellan myndigheter. Och det är ju någonting som pågår och är långsiktigt. Och här till exempel så är det ju så att vi har en samverkan nu mellan 5 myndigheter som handlar om, som tar sin, historiken är ju att man i Socialstyrelsens dödsfallsutredningar har sett att kvinnor, personer som har blivit dödade av en närstående, faktiskt tidigare har haft ett antal olika kontakter med myndigheter men aldrig fått en fråga om man har varit våldsutsatt. Mm. Och det här jobbar vi nu väldigt aktivt med i de olika myndigheterna för att utbilda personal i de här frågorna, för att man ska veta hur kan man fråga om det här och hur kan man sedan ta hand om det man får veta i, när man frågar. Mm. Tack så mycket för det, Lena Ag. Jämställdhetsmyndigheten har också gett ut det som vi kallar för en handbok. Bra behöver bli bättre. Tack Lena. Tack också Marta Stenevi, jämställdhetsminister, för att du gästade oss idag.